Kostin. Peter Knudsen til Nikla Kallers, men nu Miri Inchnum. Så kommer den igjen av Wittingshallene, Johan Jakobsen. Vi er fremme i Jobben Drenkastein. Og man gjør det til Atna Frisberg. Her kan han komme ved en innledje hvis han vil. Snøyde den første, og så kommer innledje. Og derfor rater om Gessa Tori og skårer! Atna Frisberg skårer! Jeg vet ikke om at det var Atla som var et innlegg eller kvart, men i Atla førhånd. Per Baltrun og gjennom Ølja, Pen og Boa, og enter inn i og i søyen etter noen. Og i ballen til Vujicic, han fer flikkvande pentet på Gessa Tori, og NSOI er 8-1-0. Så går Bølle ikke her, Hans-Paul Samuelsen, frysparsen, det kommer veldig fire, og hva så, hvorfor høtter jeg her? Og så er mål! Så er mål! Baltrun for Vujicic til, i halte til Gerst Hansen! Plass ut i Høkkersøy, en mot i ene nå, Bjørn i åpen, trengas den jeg. Och han kommer in i bra stegen, läckra flatt! Och kvar så kan det få skåta, Klement är där, skjuter! Och affär! En halva meter fram i stansjerna, här var Olof Salja när vi är toppen. Och man är högre så till par Hansen, så kommer vi fotlar för ute i högre så. Se till fyra, nio mot den sojhållande, spelar flatten till Philip George, som slått utanför bra stegen. Kan han komma att skåta, Kjellan! Och ett först stansjerna! Och ut från att du spelar, och så är det räck för färran. Jag tror jag har sett upp i hotten om nästan här. Ja, där stannar här på Tjaböltman, Hans-Paul Samuelsen och Jon Krossla Poulsen. Här kommer en skott mot målen, han kivas då. Jag stannar den i 8, nutje manns genom mankarriär. Men öjliga och stövas, så kommer skottet. Hans-Paul Samuelsen skjuter och skorrar! 2-1 till Wuching! Ett superfrispars för Hans-Paul Samuelsen! Som vi så ofta har sett för. Och i Ivis till Sjö, jag har hattat Tritcher, Wuching just säger under det. Ja, men ett fantastiskt mål och Akker Ja, så har det möjlighet att utanför Blottstegen. Kommer skottet, och så rattemål! 3-1 till Wuching! Selve Vattenberg vid en ofralig och skottet. Och hatta Tritcher Diamond, öll tror jag stegen ner i Rodavik. Ett gott mål från Selve Vattenberg som startar. 1-2 meter utanför Blottstegen, mitt fyra i China Zoe. Och han tjej, då summer Rekker Hansen i onka möjlighet att Är det var nog där vid att bruka för streamstiden och ta fingret där vi allt vi var eller rusher där faktiskt effektiva goer ja det upp till uppenbar sig du vi har ju inte en mycket styr på det syns jag men är måske lite mindre klog i slutfasen av kampen.